yester you, yester me, yesterday. Eller vad? Det är det jag tänker på när jag hör ditt namn. Det kommer upp en låt i min hjärna. Och det här är Jonathan Lundberg som jag sitter med nu. En av våra fantastiska artister ikväll. Välkommen till livestream-publiken, Jonathan Lundberg, yester. Tack så mycket. Det är kul att vara här. Men så härligt. Jag är nyfiken på dig. Och kommer det... Hur kommer det sig att du jobbar nu med Kitok och Jakob? För att du är väl främst här med dem, men också har levererat ett material från din solokarriär också. Jo, nej, men jag jobbar mest så att jag har varit kapellmästare för Jakob under förra turnén och spelat piano med han. Och så har jag skrivit mycket med Magnus sen förut. Och ja, och sen har jag skrivit egna och låtar själv också såklart. Och jag och Erik, en kompis som heter Erik Zettervall, skriver lite grejer till en ny skiva, tror vi, hoppas vi. Så det är därför jag är här. Men gud, vad härligt att du är här, Jonathan. Och låtarna du levererar idag, jag vet ju att du var lite nervös. Ja. Men det är ju väldigt mänskligt och hälsosamt att vara det. Men alltså, du är ju helt fantastisk person, så vi är så himla glada att du delar med dig av ditt material idag. Super, super tack för det. Kommer vi få höra någonting mer av dig solo? Eller är det collaboration som kommer i framtiden? Ja, det vet vi inte riktigt. Jag skriver åt så många olika saker. Jag skriver åt dans och jag skriver åt, ja, med andra artister och sådär. Men det är klart att det kommer någonting någon gång från mig själv. Vad bra, det hoppas jag verkligen personligen. Om jag får vara subjektiv och egoistisk så önskar jag det. Men din bakgrund då? Ja. Som vi pratade om tidigare vid middagen, så är det ju så att jag känner ju igen dig sen, ända bak sen 90-talet. Du jobbar ju även som skådespelare och har varit en del av en film som heter Vildängel. Och det finns massa musik där som är helt fantastisk också, men... Vad har hänt då sen dess, 20 år sedan? Berätta, vi vill veta mer om dig. Vi älskar dig och vill veta vad har hänt. Berätta. Ja, det är mycket som har hänt. Jag har fortsatt, jag jobbade med film väldigt länge. Men då var jag lite trött. Eller jag kände inte att jag kunde vara skådespelare. Det var inte min grej, menar jag. Men jag jobbade lite bakom film. Mycket med ett företag som heter Giraffilm. Har jag jobbat med jättemycket. Och sen så försökte jag lära mig om scenografi och sådär, och det gick sådär, bra och dåligt ibland. Och det har jag gjort på sidan om, som jag har liksom skrivit musik. Det är inget mer speciellt än så. Och det är 20 år på 8 sekunder. Jag vet inte vad jag ska säga, men, det är det jag har gjort. Film och musik har jag hållit på med. Shit, vad fett ändå. Du har ändå fått pyssla med din själs kreativitet under alla dessa år. Absolut, det har jag gjort. Men jag har ju jobbat med andra saker också som den här branschen kräver ibland. Så jag har jobbat lite med att lägga tak. Och så har jag jobbat med att såga ner lite träd i skogen och sånt där. Ja, men det är gediget ändå. Alltså, real people från Lappland. Ja, exakt, eller hur? Men alltså, kommer du från Luleå? Ja, eller jag är uppvuxen i Luleå. Jag är född i Sollefteå. Och så kommer släkten från Sollefteå och Vilhelmina typ. Och nu är du typ located närheten av det, va? Östersund, stämmer det? Japp, eller jag bor på andra sidan sjön. Vad ska man säga, rakt över sjön. Från Östersund mot, men jag bor i Åre kommun. Ja, men vad härligt då att du har kunnat ta dig hit idag mot alla odds egentligen. Och vad var det som gjorde att du kunde ta dig hit? Är det produktionen av plattan där i studion eller var det bara på grund av Arctic Rebeat? Ja, vi får väl inte... jag vet inte vad man får säga inte, men det kan hända att vi har jobbat lite med låtar och spela in och sånt där. Vi har testat det, ja. Det har vi gjort. Nej, så det var jävligt... Oj, förlåt. Igen, gud, jag svär i varenda jävla intervju här. Hopplös tjej.
Nej, men oj nej, det är en mygga här. Kolla, jag tog den. Jag tog den, men den är död nu. Nej, men jag vet ju att ni sitter i studion nu och jag är svinglad att ni har tagit er tid att komma hit ändå. Och för att jag vill verkligen att ni ska komma hit till Arctic Retreat och känna connection till Norrland igen och vad man kan göra här. Att vi har liksom styrt upp någonting på kort tid och ni har tackat ja på kort tid också. Så vad finns, alltså potentialen som finns här uppe är ju stor. Vad tänker du om det? Nej, du är helt inne på ett rätt spår. Och står någon och dansar här bredvid mig. Ja, jag tycker att det finns ju som inga... Det finns bara möjligheter till att göra bra saker. Lösningar och möjligheter. Jakob Hellman, han är fan... Låt mig inte störa. Jag ber om ursäkt alltså på allvar. Jag bara ska störa mig. Ja, okej. Okay, ja. Han ska ju inte störa, sa han. Men hur kommer det sig att du polade med Jakob då? Nej, det är en lång historia. Jag vet inte, det får Jakob berätta. Nej, men jag har jobbat med samma bokare och... Du får berätta, jag vet inte. Jag frågar, hur kommer det sig att ni är polare? Jonathan och Jakob, en härlig symbios. Jag fick Jonathan rekommenderad från flera håll, från vår bokare på United Stage, från Magnus. Och sen så vidarebefordrade de ett brev från dig där du förklarar era ambitioner och vad ni gjorde med bandet. Och sen spelade han med Mattias Alkberg i Malmö. Och det var det som, ja men det övertygade mig rätt mycket faktiskt. Jakob, är du svårövertygad? Lättledd, svårövertygad. Det bästa av två världar. Mm. Ja, det lät bra. Det är rätt riktigt. Nej. Han är svinbäst. Alltså, svinbäst. Det är såna meningar som man får i Norrbotten. Ja, det är så. Ja. Men alltså, kommer jag få se dig någon mer i så här Vildängel 2? Åh, alltså jag hoppas. Det hade varit så jävla kul. Vad hände? Nej, det tror jag inte, tyvärr. Det beror på. Du får prata med Giraffin. Men alltså, finns det möjlighet till det? Det kändes ju hoppfullt när jag frågade, eller vad? Nej, jag har ingen aning. Jag har inte ens tänkt den frågan en gång i mitt liv. Var det mygg? Det har redan börjat komma mygg här i Lappland, men vi sitter här i en fantastisk... Jag vet inte. Nej, det är Norrbotten. Okej, det är Norrbotten. Men överst måste ju betyda något. Överst byn. Nej, okej. Okay. Ah, ja, såklart. Vi sitter här vid... Rån. Ja, men det här heter... inte Korvforsen. Det heter inte Korvforsen, det heter Korpforsen. Ja. Otroligt vackert. Det var... Vilket ställe. Jag gav en utmaning till Kitok tidigare. Okay. Då undrar jag om du är med på utmaningen eller inte. Och det handlar ju då om att vi tar en bastu på efterfesten och sen ett litet svalkande dopp i älven. Om jag kommer göra det. Inte en chans. Nope. Men härligt med raka svaren då. Ja, tyvärr. Sån är jag. Ja. Måste sova. Nej, inte. Ja, sen. Sen. Men Jonathan. Nu sitter vi här med myggen och live-publiken och hiphop i bakgrunden. Är det något mer som du känner att du vill dela med dig av till alla som lyssnar och till framtiden som lyssnar? Nej, besök Norrbotten. Det är det bästa ni kan göra. Kom hit och hälsa på. Ni som inte är, och ni som är härifrån, fortsätt vara härifrån. Det kan jag. Ja. Men om jag skulle fråga dig en djup fråga. Vad är ditt bästa visdomsord?
till människor som funderar på livet och livet efter krisen och allting sånt. Vad är det viktigaste vi kan göra? Oh, respektera varandra och göra saker som är gott för alla. Ja, det var bra. Det var mina ord. Då tackar vi så hemskt mycket för gäster. Jonathan Lundberg. Tusen tack. Tusen tack. Tusen tack. Tusen tack.